Lagkapten, assisterande tränare och vinnare i första matchen utomhus för säsongen. Vad säger du? Ja, det känns gott. Gott att komma igång efter en par träningar. Lite tungt första 20 halvtimmen. Det var lite jämnt. Hittade inte riktigt varma, men första matchen. Men andra halvlek spelar utom fullständigt fast gör en 8 byte i halvtid. Så det känns bra. Vad är det som gör att ni får det här övertaget och kan göra så många mål i andra halvlek? Det är väl en trygghet. Trygghet. Någon som har spelat i högre upp i divisionerna. Lite lugnare med bollen. Och sen tror jag vi har inte tränat bättre då. Fast vi bara är på försäsongen så har vi tränat många med bättre grundkondis. Hur funkade samarbetet i lagdelarna som var ganska nykomponerade? Första 20-30 funkade inte alls, skulle jag säga. Det var väldigt svårt. Vi kunde inte pressa, vi blev för långa, det blev fel överallt. Sen efter det, sista kvarten där, ungefär satt det väldigt bra, tyckte jag. Då tog vi också ledningen i matchen, sen andra halvlek rullade vi utan fullständigt. Vad säger du om din egna insats? Rätt okej. Lite trävande i början som alla andra och sen blev det bättre och bättre. Fick in och sparka och kriga lite. Allt är gott. Kul att inte få en varning. Det känns bra. Och trots att det var en träningsmatch så var det ganska grinigt. Det var rätt grinigt. De spelade rätt fult. De fick en utvisning också efter de trampade mig på fingrarna. Men ett gnälligt lag. Vi är rätt bra på att trycka också.